Nu ska vi börja här. Hur börjar det hela? Jo, men det börjar med Winter Workshop i Kloten. Några av er var med. Är Peter och Johannes, de är inte här? Nej, de ska iväg snart. Men ja, det var Winter Workshop i Kloten. Det var väldigt framgångsrikt. Bra jobbat. Jag hjälper Nina. Alltså. Och sen kom ju den 7 januari. Vi tittade på Peace TV. Och då blev det viss förvåning, för kommentatorn sa så här. Det börjar. And one Swedish monk said he's going to bless 10,000 people in his temple. And of course we have the southern hemisphere. Ja, 10 000 skulle Buntin välsigna. Det var ju mottog med viss förvåning. Jag vet faktiskt. Och han själv verkar vara förvånad efteråt också. Men i alla fall. Men på grund av det här så då blev ju andra ledare i Europa intresserade. Och Buntin faktiskt hjälpte till här. Och vi åkte, det var han och jag. Vi åkte faktiskt både till Paris och Wien. Och han kunde hjälpa till där med välsignelse. Så Ken Susanne, Buntin var duktig. Det går ju till så att det är inte han själv som drar ihop folk. Det lyckades i Paris och Wien för att han har som nyckelfigurer, kvinnor som typ gör allt för någon, betalar biljetter och taxiresor och drar ihop folk. Så att både i Paris och Wien så har han starka supporters. Så därför gick det bra i dessa länder. Ja, för vi vet inte hur Gud arbetar. Nej. Och 20 januari hade Witnessing seminar med Naoko Hirakis video. Jag kommer inte ihåg någonting från det, men det kanske du gör. Nej. Ja, det gick förbi. Med på Campus Witnessing, eller? Ja, just det var Campus. Ja, just det så var det. Ja. Hon var inte i början godkänd av sin ledare att göra då, men hon fortsatte. Och sen ledare blev glad och nu blev hon champion och så vidare. Så. Sen kom 6 februari kom Dr. Otsuka hit. Och det var en väldigt speciell upplevelse. Han var väldigt intresserad av Sverige och delade med sig av erfarenheter. Men det mest intressanta, alltså, det var Ken Susanne, du var med. Ja, vi har en bild här. Eller var inte du med? Nej, i alla fall. Men det var Ken Susanne, jag och Dr. Otsuka gick till Storkyrkan. Och vi har ju varit i Storkyrkan mycket, så jag satt väl oss ner och bad, och Dr. Otsuka han gick omkring och tittade. Och då kom han fram till en speciell målning som ni ser här. Och här är en bild på. Alltså det är en målning där Jesus är liksom, det är en avlång målning och så är Jesus där uppe. Och så kommer han ner till jorden för att frälsa, och så ser man det typ bild av helvetet som du ser lidandet här på jorden. Och grejen var att det var någon eftermiddag, han angav till och med datumet, jag tror det var 1972 eller någonting. Då han hade haft en vision i Japan. Alltså han var då en ung man. Och han hade sett exakt den här bilden. Bara det att det var sanna föräldrar som gav frälsningen till jordens lidande människor. Och ända sedan den dagen har han ju letat. Vad har jag sett liksom? Vad är det här för bild? Och den här dagen i Storkyrkan, då såg han
liksom exakt den här bilden. Fast det var ju inte Jesus utan det var Sanna föräldrar. Så att det var en stor dag. Jag tror han till och med har försökt fråga Sanna mor om hur det kan komma sig. Men jag har inte hört något svar än. Så... Han kunde komma ihåg eftersom han hade till och med gjort anteckning. Hade han gjort anteckning han också? Identifierad. Ja, så han har letat överallt liksom, på sina resor. Han har ju rest mycket. Men här i Sverige så hittade han i alla fall målningen. Och jag undersökte faktiskt målningen. Alltså, liksom 72 fanns ju inte internet. Faktum är att det här är inte alls någon vanlig målning som är väldigt publicerad. Och så. Jag hittade bara en bild till exempel på internet som då var det bara någon turist som hade tagit en bild och lagt ut. Så det är ingen välkänd berömd målning faktiskt. Den är rätt så medioker ur det här perspektivet. Det finns många andra tavlor i Storsjukal som är mycket mer kända. Så att den är lite undangömd så att säga. Ja, så det var intressant. Och här sitter vi och diskuterar hemma hos Lorenz. Det är alltid en upplevelse att komma hem till Julins. Folk blir väldigt imponerade. Ja just det, var det inte Dr. Otsuka som hade berättat för någon bror i Japan att han hade bott i ett palats, ett slott. Ja, Katsuki berättade det. Så vi fick... Ja. Han visste inte, är det privat familjeoris? Nej, han visste inte det. Jag sa. Det blev något missförstånd. Men det är alltså hemma hos Julins. Ja, då ska vi se här. Ja, och så firar vi 18 februari, Heavenly Parents Day. Och det var i Sundbyberg, just det. Då var inte jag med, utan jag var ju då i Korea. Ja, jag hade möjlighet att sitta väldigt nära Sanna mor. Det var ju fint. Allting. Det som, jag tar en bild av maten vi fick, för den är helt fantastisk, en av mina favoriter. Det här är mors favoriträtter. Jag samlade så. Ja, tomater också. Ja, jag tror hon gillar tomater också. Ja, så det prinskorv också. Det är någonting annat. Ja. Jimmy, för att den kvinna, det är Mrs. Lee, alltså jag visar sen, hon hade sovplatsen bredvid mig. Så då började vi prata och så frågade jag om Jimmy. Och hon är ju släkt på något vis, ingift med Jimmy och känner alla. Så det här är Jimmys familj då. Det var trevligt. Han mår bra. Jag tror han är daytrader numera. Taiwan. Då handlar man med aktier och värdehandlingar på datorn. Ja. Ja, vi kommer ihåg Jimmy som han lagade någon maträtt med jordnötter på Gullmarsplan och utfodrade alla. Jag tror det var 3 döttrar. Ja. En son har tyvärr gått bort. Jag tror det var så. Jag tror det var så. Fast jag kan ha fel. Ja, det var henne som jag såg vid turism i Chongpyong. Chongpyong har ju förändrats mycket, så jag bara tänkte påminna att det ser väldigt nytt och fint ut. Det här är till exempel affären i Chongpyong numera. Det är lyxigt värre. Och här, om man inte tycker om maten i matsalen, kan man gå hit. Det var värsta restaurang. Ja, nu hoppar det väldigt här, för nu hamnar vi i Wien. Peace starts with me. Och vi var ju väldigt många som kunde åka dit faktiskt. Här är några bilder.
Karin och Sara sjunger. Ja, just det. Ja, då har jag tyvärr inga bilder. James, ja. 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 Här visar ju bara bilder som jag har liksom tillgång till. Så egentligen har det ju hänt mycket mer och många var med. Men eftersom de inte finns i mitt bildarkiv så då är det svårt. Ja, jag har... Ja. Här är Tim. Ja. Mr. K. Och... Ja. Hedströms. Mikael. Jävligt bra. Och Lorenz och Julie. Och här var en bit av bilden när vi åt på den här, var det en bayersk restaurang efteråt? Var det en österrikisk? Alltså, jag trodde det var bayerskt. Okej. Alltså, ungdomar bestod en hela... Ja just det, man ser köttet här. Fast det är liksom, man ser det, men det var väldigt, väldigt mycket kött. Ja, SIF hade årsmöte och Peter Åkerbäck var i gasen där. Vet du vad SIF är? Då? Och sen, vad heter Sveriges interreligiösa fredsråd. Ja. Här var en av våra MC-möten som är på den mongoliska buffén. Vi hade inte så många möten. Vi måste få upp dem lite i år. Men det är alltid trevligt. Ja, vem är det som gömmer sig? Jag vet inte. Är det? Jaha. Jaha, någon ja. Ja, någon gömmer sig. Och sen har vi ju projektet i Filippinerna. Ja. Här kommer chokladbollarna fram. De drog in en del pengar. Chokladbollarna är berömda. Ja, här har vi lite... Ja, här var från fundraisingen. Men ni höll ett jättefint föredrag om det. Vi uppskattar det projektet. Sen firar vi faktiskt midsommar hos Julin. Men vi gjorde vårt bästa där med en symbolisk midsommargran. Det kanske inte blir lika storartat som i kloten, men i alla fall. Till och med Niklas satt på verandan och spelade dragspel. Han kunde inte komma ut för att det regnade. Ja. Vi gjorde vårt bästa. Ja, här är ett event i slottet eller palatset. Stocksundstorp. Ja. Och sen mamma Julin har gått bort har det blivit många fler events och Lorenz och Julie håller andan vidare liksom. Fortsätter, det är bra. Ja. 7 juni då var Dr. Michael och Fumiko Bell kom här. En gång i slottet. Ja, även i slottet. Ja, och vi hade ju... Nu ska vi se. Ja. Och folk var glada och presenterade sig. Det var roligt att se. Det var bra stämning om man säger så. Ja, och alla fick mat efteråt. Naturligtvis när ledare kommer hit så tar vi de här obligatoriska fotorna där Sanne far var framför Linnéstatyn i Humlegården. Och sen på Fjällgatan. Så det är obligatoriskt att ta sådana bilder. Jag vet inte varför de tar bilder här. Det är Sanna far var där. Ja, precis. Ja, och då har vi ju årets stora händelse, World Peace Award. Det är många som har gjort ett bra arbete här. Men vi måste ju speciellt lyfta fram våra hjältar, Mikael och Kim. De räddade showen, måste jag säga. Ja, det var deras förtjänst. Men alltså,
vad kanske inte alla vet, det här är bara några bilder, för det var många möten innan den här World Peace Award kunde inträffa. Så vi hade många sådana här intima möten, träffades på hotellet flera gånger, ute på Värmdö i deras tempel. Och här, vi blev alltid omhändertagna när vi kom till templet av medlemmar. Även här var på en annan restaurang. Så det är många möten som har föregåtts av World Peace Award. Det var ju också stort, för att det var inte bara World Peace Award, utan innan så sponsrar vi att Dr. Ronna Shit, hans fru, och de alltså som Peace Ambassadors, han har jobbat haft en hög tjänst inom kommun och stat. Och så sen kom hon där, den här kvinnan där, hon är vår medlem. Så de har en otrolig framgångssaga med välsignelser i Thailand. Och det här var deras förutom att de har varit i Korea, så var det här första gången de åkte utomlands för att hjälpa till med en välsignelse. Men först började det med att vi måste besöka ambassadören. Det var viktigt. Ja, de utbytte gåvor. Ja, och så hade vi ju då 30 juni välsignelse på Marriott Hotel. Då kom även David Hanna och Kyungja. Så det kändes ju stort. Att det blev så, och Buntin och några buddhistvänner var där och gav välsignelse. Men det var ju så att anledningen att det blev framgångsrikt, det beror ju faktiskt väldigt mycket på Chania, för att det var hon som var den här kvinnan som drog ihop folk, vilket behövs för att det ska bli en välsignelse. Ja, Britta och James kom hit. Ja, vill du säga någonting? Ja, och det var 22 par. Och många singeldeltagare. Ja, 22 par kan man säga. Ja, sen efter konferensen, det tog ju inte slut med det här, utan efter konferensen så var det båttur till Helsingfors. Där också gjorde sightseeing, så att det fanns en fortsättning, så det var väldigt intensivt allting. Även tog vi med, det här är en av de här okända människorna som hjälpte Buntin för att det ändå skulle bli lite ordning. Vi kallar henne Dr. K. Ja. Hon bodde typ hela tiden i templet och fick inte komma ut, så vi tog henne ut på lite sightseeing där hon träffade en polis och tänkte jag måste fråga honom om han fick ta bild, och han ville det. Hon har doktorerat och har väldigt stor kunskap och arbetar fortfarande på något thailändskt universitet, och hennes dotter bor i USA. Jag kan berätta hur hon kom och träffade Buntin, eller det var egentligen hennes dotter som träffade Buntin på T-centralen, eller centralstationen. Dottern bor i USA, men hennes man jobbar på något vis att han var tvungen att komma till Sverige, till Stockholm, genom arbetet. Och då pratar de på centralstationen, och Buntin observerar dem. Han observerar att den här kvinnan, dottern, kunde både thailändska och engelska. Och då liksom klingar det till, sådana människor behöver jag. Så han gick fram till henne och typ bad om hjälp. Och dottern kanske inte är så inne i det hela, men hon rekommenderade sin mamma som direkt ställde upp och jobbade för Buntin, fast de aldrig hade träffats. Ja, och jag måste säga, hon var en av stöttepelarna. Utan henne hade det blivit värre. Ja, sen efteråt, det var inte bara, vi skickade ut diplom till alla som hade varit med. Både efter Marriott Hotel och sen efter Örnsköldsvik. Så mycket efterarbete. Ja, det är väldigt mycket Thailand nu som kommer.
Ja. Vi var i thailändska paviljongen, eller jag och Katsuki var i thailändska paviljongen i Ragunda. Anna-Marie också. Ja, Ann-Marie, ja just det. Det Ni kom dit lite senare, ja. Ja, hade jag sen, ja. Ja. Men jag träffade massa thailändare. Jag fick hålla tal inför någon kommunfullmäktige. Chania, hon är ju väldigt påstridig. Hon tycker jag är så att om jag kommer någonstans måste jag hålla tal ungefär. Ja, vad ska man göra? Och det var sommarfestival 18 augusti. Då träffade vi den nya ambassadören igen. Vi lär känna honom mer och mer. Och sen var det ledamöte i Korea igen. Men den här gången behövde inte jag åka, utan det var Jan Peter, det var Lorenz och så var det Jeanette. Och Jeanette gav ju en jättefin digitalt äventyrrapport. Som var helt fantastiskt. Ja, jag tänker inte spela allting här, men det var en väldigt trevlig rapport. Så väldigt. Det var fantastiskt. Ja, det var fint. Ja, och 2 september då kom Chania på besök. Hon blev fredsambassadör. Var väldigt glad över det. Och inte dog med det, om man har blivit fredsambassadör, då måste jag också komma och rapportera det till thailändska ambassadören. Så det gjorde vi också. Och hon är bra, för när Dr. Ronashit och Sankom kom, de kunde ju berätta en del om UPF och vårt arbete, men hon kunde ju berätta mycket mer. Efteråt åt vi lunch med henne. Ja. Och 16 september välsignelse i Örnsköldsvik. Det var ju också, vi hade ju en fantastisk uppslutning från alla här. Var det 18 som åkte? Eller hur många? 14. Alltså, 18. Ja, 18. Ja, och från oss. Ja, från oss. Ja. 14 couples. Och alla ställde upp och gjorde jättebra jobb. Och Jan Peter och Fred tog hand om utbildning av de svenska männen. Får vi se. Nu går vi snabbt fram här. 13 oktober, ja då var jag på Wat Sinomovas. Ja, det är ett konkurrerande tempel till Buntin. Ja. Så jag har hört att den här stackars ambassadören, de får inte åka till samma tempel hela tiden, utan 1 år dit, 1 år till ett annat, så att väga jämnt, eftersom de är lite i luven på varandra. Ja, men det spelar ingen roll, för alla är glada i alla fall. Och en del som kommer till det här templet, de kommer också till Värmdö. Ja, här är maj. Vi försöker odla kontakter då med nya människor. Maj var med på välsignelsen på Marriott Hotel. Och sen har vi ju Nepal. Chania och jag. Alltså, tack vare att vi två från Sverige var där, ja, då var liksom svenska flaggan med. Bland alla länder. Annars var det ju mest folk från Asien. Ja, vi fick träffa berömt folk. Det här är vår parlamentsledamot och organisatör av konferensen. Vi gjorde även lite sightseeing. Det här är någon världsberömd stupa i Kathmandu som är världsarv av UNESCO. Här är första gången Chania hör Sanna Mo. Och hon sa att det var en mycket rörande upplevelse. Hon nästan rördes till tårar under hennes tal. Så har vi lite från Thailand. Ni har ju sett massa bilder helt nyligen, så jag ser inte så många då. Vi mottogs ju av den här vita nunnan som hade varit på World Peace Festival. Och med en egen liten välkomstkör som viftade med svenska flaggor. Så vi fick ett VIP-treatment där.
Vi var på välsignelse två välsignelser i Kallasin. Och det var ju enormt mycket folk. Det här är bara en del. Och alla ville ta foton med mig. Och jag var här till sån här, väldigt mycket för såna här gruppbilder. Ja, men det var ju höjdpunkten för mig då. Det var ju åka mopedtaxi. Det var roligt. Det fick jag göra flera gånger. För tydligen är det så att man går inte i Bangkok. Jag vet inte varför, men man går inte. Utan man tar mopedtaxi och sen tar man någon annan slags taxi eller buss eller vad det är. Man går inte. Ja. Och det här är en bild när Chania precis eller när hon håller på att gå igenom DP. Då hade jag redan åkt hem. Och som vi hörde idag så skrev hon ut allt utbildningsmaterial på 192 sidor. Så då hon tänker gräva sig igenom det. Ja, vi får inte glömma Sam och Karin hette hon. Karina, ja, som hade välsignelse här i lokalen. En fin liten fest. Mm. Ja, och ja, nu har det var ju alltså Nordkoreas eller chairman Kim Jong-un fick ju pris på World Peace Festival. Och ja, egentligen Mikael, kan inte du komma fram och berätta mer? Jag gör det. Men det är Mikael som har gjort allt grundarbete. Det är han som är fantastisk när det gäller det här. Du kan berätta om lådan och allting. Lådan är fantastisk. Ja. Ja, Mikael har kämpat. Ja, det var ju ett hedersuppdrag då, så det var ju med glädje. Men ja, helt plötsligt så Nordkoreas nummer 2-kille ringde då och sa att de hade nu kontaktat Nordkorea och Department of Unification och Chairman Kim ville ju mycket gärna ta emot den här, så då blev det liksom men han ville få den som julklapp också till jul. Så det var brådis. Men dels så fick vi göra några små förändringar på den här guldplattan där hans namn står, så fick vi göra det. Men också så var det ju viktigt att vi hade någon snygg låda, för att när vi kom först och visade den några veckor innan, då hade vi hade ju bara en papperspåse liksom. Och det är klart, det funkar inte riktigt. Så, ja, och det var ju brådis. Så vi gjorde lite research och jag fick något tips av att det var en sån här prisaffär som säljer bucklor i Täby. Alltså priser till höger och vänster. Så åkte jag upp där. De kanske kunde fixa någon sån låda. Men de hade ingen sånt. De fick liksom alltid lådorna med när de beställde. Och så. Men han hänvisade till någon, ska vi se hur det var nu. Någon sån här kabinett eller läderlådemakare nere i Stockholm. Så åkte jag ner dit. Nej, men det var inte riktigt han. Men han var intresserad och förstod allvarligt. Så han hänvisade till en bokbindare. Tydligen så har bokbinderi och lådor liksom, det hänger ihop lite. Men bokbindaren, han kunde inte heller, men han hänvisade till en kille söder om stan. Och så han skulle kunna göra, men då skulle det kosta 10 000 för 2 lådor. Så det kändes för lite mycket. Men jag fick en idé då att det här med bokbinderi, jag har en kollega i Stockholms stad på Södermalm. Så de har en slags bokbinderiverksamhet, så jag ringde honom. Och sa nej, men det kallas bokvård, det är inte riktigt den nivån. Men sen ringde han tillbaka, han hade ju en verkstad också, en träverkstad. Och då satte de igång liksom och byggde den här upp på 2 dagar och sen så inuti läder och allt möjligt. Och sen min kollega som jag jobbar med då fixade det här kuddar här med någon slags grej. Så det såg väldigt, väldigt proffsigt ut sen på slutet. Och det är Stockholms stads emblem inbränt och de vill absolut inte ha betalt för att det här var ett heders. De vill bara ha några bilder kanske. Så Stockholms stad var verkligen, de var tända på det här. och faktiskt det här lådan och priset, det gjorde att det såg väldigt proffsigt ut. Det här var liksom läderrem och
här är någon slags detalj från något regement i Sverige på något sätt. Och så hade jag fått väldigt fina vita handskar av Katsuyuki. Så när jag tog fram dem, då liksom nya ambassadör, han bara så sprang han iväg liksom. Försvann. Han måste ju också ha vita handskar då. Och det här var hans första officiella uppdrag. Han hade mött kungen dagen innan och lämnat sitt ackrediteringsbrev då. Så, och det var på Lucia, ja. Han skulle på Lucia-firandet efteråt. Så det var liksom, han bad om ursäkt, han bara hade 45 minuter för att han skulle iväg då till utrikesdepartementet. Tror jag. Ja, och hans första fråga var ju väldigt allvarlig, så här: vad är egentligen Lucia? Ja. Så det är klart. Just det, och Nina var med där och tog alla foton. Det var ju jätteviktigt. Det var skönt att slippa, ja verkligen, stor grej. För det är skönt att slippa liksom hålla på, utan man kunde bara agera. Men det var liksom den här ceremonin då, för att det var låda och handskar och grejer. Det blev enkelt och roligt. Så det. Så var det. Ja, det var ett av de ovanligare men roligare uppdragen. Då ska vi se. Sen hade vi ju en Heavenly Tribal Messiahship Workshop i Finland. Vi var 9 stycken som var där, så att det var rätt så många från Sverige faktiskt. Och Kyongje var där, han var väldigt entusiastisk. Här är en gruppbild av alla som var med då. Och Michael Bolton var ju där. Det var inspirerande. Och efteråt, Laura blev ju väldigt inspirerad, så genast några dagar efteråt så hade vi Holy Wine Ceremony i Uppsala. China var ju med. Och åt god libanesisk mat. Det var buffé, det var jättebra. Ja. Så att det här är en romsk familj, alltså som man brukar säga förut, zigenare. Men det var första gången för mig. Jag hade aldrig ätit jag har faktiskt ätit middag med zigenare förut, men det här var en speciell situation, för det här är en väldigt etablerad romsk familj i Uppsala. Så den här kvinnan, dels har hon en förening som heter Välsignade romer, på deras språk någonting. Ja, så hon är redan välsignad om man säger så. Men hon jobbar i Uppsala kommun som slags språkrör för romer, så att de ska bli integrerade i samhället. Hennes man han är musiker, och han har haft andra arbeten också, men just nu är han väldigt glad för att han har fått heltidsjobb som just musiker. Så han spelar piano och dragspel, berättar han. Och sen var det hennes barn som var där. Det här är hennes dotter som dricker Holy... Ja, det var sonen, jaha. Sonen, okej. Sonen, och de dricker Holy... Det var inte Holy Wine utan Holy Juice. Ja, sonen var busschaufför. Kommer jag ihåg. Och var det här också sonen då? Ja, också sonen. Hans fästmö från Polen. Deras ursprung var polskt. Så vi hade en väldigt trevlig stund. Ska vi se. Och sen, till slut. Jag har fått rapport från Mr. Kim från Bosnien. Och i Bosnien har de ett hjälpprojekt som vi har stött nu under några år faktiskt. Medical Service Project. Och här i Sverige har vi ju hemtjänst och så, men det verkar inte finnas där i Bosnien, utan det är många äldre, om de är utan anhöriga, de har svårt, de behöver hjälp med lite små saker, handla och jag vet inte, skruva i glödlampor, hemtjänster. Så det handlar det här projektet om, som har hållit på i några år. Och sen visar han också bilder från när man spelar fotboll, vad heter det? Kyrka. Ja, det här projektet, vad det nu heter. Det var Michael Borkum och Jack Corley. Ja.
socker. Peace Road Balkans heter det. Okej. Då var de med och spelade fotboll. Ja, det var allt. Jag själv, alltid när man ser tillbaka över ett år, så jag blir alltid så förvånad. Har vi verkligen gjort så här mycket? Men det har vi faktiskt gjort. I år har varit ett framgångsrikt år. Men det återstår ju att se hur blir 2019. För jag tror vi har större saker att vänta. Så att det blir roligare och roligare. Men jag vill passa på att tacka alla för det arbete som alla har gjort. Det är inte bara 1 eller 2 eller 3 personer som har gjort, utan för att vi ska vara framgångsrika och uppnå någonting, så det konceptet är att jobba tillsammans. Då kan vi uppnå bra resultat. Stötta varandra. Tack så mycket. Tack så mycket. Mm.